vill ha en box av alla. Hård box. Hård. Bra, kör. Vad bra ni kämpar, grabbar. Det är stenhårt från början. Mycket bra. Alltså, det var... Vet ni varför ni gjorde mål? För att ni var hårdast. Vi kämpade superhårt. Jag var den som tacklade alla när Filip skulle ta pucken. Jag sökte bara... Jag tryckte in mitt klubban. Som att jag rensade toa. Ta pucken nu då. Bra, boys. Bra, Morin. Kör! Morin! Kom igen! Här tar... Woo! Kom igen nu, vann du! Kom igen, Marek! Vet ni varför de gjorde mål nu igen? Nej. För att de var hårdast. Och det Filip gjorde när han skulle göra mål. Det var som att han skulle rensa trötten så här, pappa. Kolla! Pappa, kolla! Kolla nu vad de gör istället. Pappa, kolla! Så här gjorde det. Det var så här som Filip nästa rensa trötten. Så här gjorde han. Kom igen, vann du! Pappa, kom så här! Nej, bra! Tack för att rensa mitt och lätt! Lite! Jag börjar peka! Lycka till nu också när den kör in. Passning till Theo där och Theo stängde in den mellan benen. Jag, bra spel! Jag försökte också göra mål. Jag försökte lobba över. Ja, jag såg det. Kom igen, box allihopa. Åh, oh, kämpat killar! Vi har kämpat med tävlingen. Bra att du skulle passa. Bra att du fattade dig. Du skulle passa dig. Men jag stod där. Grym bra rensning där framför mål, Charlesan, grym pass. Levi, grymt pappa. Kämpat, du är snabbast på isen, vet du det? Handskarna, pappa! Jag ska Pappa, jag ska gå in. Bra, Moel!
Du sköt din mål. Nästa gång när Kjosan i mitten passar du in. Pappa, jag dribblade när jag skulle komma förbi de där röda. Men då passade jag. Sitt på bänken. Upp med pucken! Upp med pucken! Man ska inte hålla på att skriva pucken ut mot kanterna. Exakt. Kom igen, killa! Bra! Bra! Bra, Fred! Det är första matchen. Vi ska spela två. Kom igen, Vande! Bra jobbat! Ja! Fast det är vår sista gång vi spelar. Kom igen nu, killar! Grabbar, fortsätt med viljan. Man får inte tappla. Jo, lite grann. Man får inte göra det så tydligt. Bara när man är jättenära varandra får man tackla. Man får inte åka 100% in. Jag är säker på att vi vinner här. Vi kommer köra två matcher till. Ja, men då kommer vi spela mot dem här. Då kommer vi spela mot något annat. Vill ni ta teckningen nu till jag?
Bra sätt! Theo, du tar den bussen! Kom! Ja, varför kockar? Kjartan, du står där och i bröd så passar jag tiden om jag får den i tekningen. Uppfattat, sir! Uppfattat, sir! Jag dubbade till server om värmningsfil. Kom igen nu grabbar, nu kör vi! Fylla på sätning! Jag tar en position! Du räddade ett mål där, när du kastade dig och tog pucken av honom. Det sista du gjorde. Jättebra, boxar! Nej, en till! Jag boxade med lillfingret. Vad fan var det här? Någon fattar! Jag ville köra min mål. Nästa gång var det med. Såg ni jag räddade pucken? Jag skulle skjuta en. Jag skulle skjuta som Ronny istället. Är det sant? Så som Sven gjorde han med 10. Det var boom. Du är med klubbar och hur ska jag har gjort ett mål i alla fall. Nästa gång gör ni då, så det är ingen fara. Jag kämpar på. Kolla vad lite slag jag har fått. Kom igen, Norris! Rensa puck! Kom igen, Rasmus! Pappa, jag tror att du skulle bara tejpa här nu. Nej, den funkar inte. Är det någon som vill ha vatten? Nej. Så har vi ställt en timmar på att kliva på det här för att se hur det är.
Härligt, Charlsa. Nu tacklade jag, men lite så långt ifrån. Det är bra. Det är bra, ni ska spela hårt, grabbar. Låt domaren säga till. Det här var den sista match. Nej, det är första. Bra spelat, grabbar. Nu vill jag ha brofist av alla. Hörrni, nu menar vi. Henning, alltså, hur många sådana här minuter, hur många sådana här 30 minuter matcher är det? Och vi har spelat på. Nej, alltså Henning, jag menar inte att dö! Tre matcher, hur många matcher är det som vi har spelat ju? Nu är det inte lite mer tre. Hur många matcher är det? Tre matcher ska man spela. Ja, men nu kostar du på matchen. Bra! Jag är bra! Bra! Bra, Marit! Jag kan nog få 100 miljoner. Bra, sen! Jag kan nog få 100 miljoner. Bra! Jag kan nog få 100 miljoner. Bra, Oliver! Bra, Morris! En gång till, Kappa! Ta pucken! Bra, fisk! Kom igen, Vander! Bra, Alfred! Morris, Kappa! Nu kör vi, grabbar! In! Hungriga! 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 Säg åt fläten! Ta dig position! Nu! Position nu, säger jag! Nej, till och ta den, Fille! Okej, du tar den! Okay, yo.
Tacka motståndarna, in på lag! Pappa såg min backhand över målet! Det första matchen. Kom, tacka laget! Pappa såg min... Ja, jag såg din höga backhand! Över målet! Nu ska vi tacka dem! Kom! Oh yeah, oh yeah! Tack Järfälla för en jättebra match! Tack, det var jättekul! Tack. Ja! Tack! Så åker ni den vägen, och den vägen. Sen, åk den. Och så boxar ni varandra på handskarna, säg tack. Jag vet hur man gör. Hörru, kör slinga. Åk den vägen. Kolla nu. Det finns fler här, precis som i skolmatsplanen. Kommer ni, tack. Ja, jag har så, tack så mycket. Tack. Bra kämpa. Bra kämpa! Tack! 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 Tack!